Hallå, Gustav här! Hjärtligt välkomna ska ni vara till ytterligare en video på min kanal. Det är dags för den andra klubbmärkesrecensionen under juli månad. Vi har kommit till Tyskland och närmare bestämt till Bundesliga. I vanlig ordning så ligger alla mina klubbmärkesrecensioner i spellistan uppe till vänster och även länkar i beskrivningen. Där ni också kan kolla på en inför video där jag går igenom lite förutsättningar inför dessa recensioner, ifall det är så att ni undrar över upplägget eller liknande. Vi gick igenom La Liga förra veckan och det är ganska hög klass på La Liga generellt. Och som jag varit inne på tidigare så är det ofta genomgående tema per nation gällande fotbollsklubbas emblem. I Sverige är kransar ett tema till exempel. I England är det mycket djur, i Spanien är det mycket kronor. Och Tyskland har också ett genomgående tema och det är den allmänt extremt låga kvaliteten på klubbemblemen. Innehållsfattigt och tråkiga märken på det stora hela. Och det behöver inte alltid vara negativt när det gäller att recensera saker. Vi får lite balans i den här månaden också därför att det är hög kvalitet både i La Liga och även som vi kommer komma till i Serie A och i Ligue 1. Så att vi ska ta oss an Bundesliga idag. Som sagt så kanske det är bra att ha en ful ankunge med i leken när övriga ligor håller hög klass. Och den fanan får Bundesliga bära. Bundesliga har mycket som är positivt men det här är inte positivt alls. Faktiskt klubbemblemen. Högsta betyget som delas ut är 3. Alltså bra. En okej trea, inte ens en stark trea. Och det är faktiskt bara 3 stycken lag som mäktar med betyget 3 dessutom. Och här kommer vi gå igenom 11 lag och det innebär som bekant att vissa lag får ett betyg. Men inte en analys. Och vill ni ha en analys av ett specifikt lag jag inte pratar om så kommentera nedanför så ska jag göra en skriftlig analys istället. Och de lag vi inte går igenom i Bundesliga utan endast får ett godkänt betyg. Det är Bayer Leverkusen, Borussia Dortmund, Hertha Berlin, Schalke 04, Borussia Mönchengladbach och FS-Verein Mainz 05. De är alla godkända med knapp marginal med tanke på den generellt låga nivån i Bundesliga. Vi kommer att gå igenom som sagt 11 lag och det är topp 8 och sen är det 3 stycken underkända. Så vi börjar med lag 8-4. Sen de 3 underkända och avsluta med topp 3. Så gör vi. Nu sa jag rätt. Och vi börjar... Ja, det har jag redan sagt i sig. På 8:e plats så hittar vi Werder Bremen. En diamantformad sköld med ett W i mitten. I grönt och vitt. Och det är det. Ja. Det symboliserar ganska väl hur innehållsfattiga de här märkena är. Men jag tycker färgen är bra, jag tycker att diamantskölden är helt okej. Innehållet finns ju knappt, men det är ändå godkänt. Man kan göra kopplingen till att det är 2 boxningshandskar som ska... Nej, jag vet inte. Det känns som jag redan börjar leta positiva bitar med de här märkena faktiskt. Det är ett dåligt tecken, men jag tycker den är okej i alla fall den här. En svag 2, men trots allt godkänt på Werder Bremen på 8:e plats. På 7:e plats hittar vi ett lag... som heter Hoffenheim och det här är ju riktigt sköld i alla fall. Sen är det ju, det som finns i den är ju ingen vidare. Det är ju TSG 1899 och Hoffenheim. Men här finns ju förutsättningar åtminstone för skölden är rätt bra. Jag gillar när den delas färgmässigt på det sättet. Man kan fördela lagnamnet på ett lite snyggare sätt kanske. Det har ju inte heller samma typ. Jo, det har det fan. Man kunde ju fyllt ut det här med någonting mer. Det är väldigt mycket ytor där det inte händer någonting i det här märket. Och det motivet som är inte... Det är tydligt men inte så snyggt. Just nu alldeles för tråkigt och alldeles för fattigt. Det är godkänt men inte mer på Hoffenheim. På 6:e plats ett lag vars emblem sticker ut och det är Köln. Den är ju unik i alla fall. Jag kan tycka den här är ganska skön faktiskt. Det finns många väldigt mycket snyggare fotbollsemblem än detta. Men den här ger ju någonting åtminstone. Att ha djur i märkena har ju många lag, särskilt i England. Men sättet som den är illustrerad på är ju mer lättsamt kanske än snyggt. Så som det känns just nu.
skölden eller bakgrunden där det står FC Köln är sådär. Det är okej, men det, jag gillar den här trots allt. Den är inte jättesnygg, den är godkänd, men den har någonting åtminstone. Sjätte plats på Köln, godkänt märke på dem. På femte plats så hittar vi Freiburg. Också det här godkänt, det här är ju ganska innehållsrikt med tyska måttmätt. Ovalsköld som är snett delad, och så är det någon form av djur på ena sidan, och SCF, lagnamnsförkortningen, på andra sidan. Och svartvita märken är ofta rätt svåra att göra någonting riktigt bra utav. Och jag tycker Freiburg, återigen med tyska måttmätt, gör det rätt okej. Det fattas rätt mycket för ett högre betyg, men jag tycker den nu börjar det likna riktiga klubbmärken i alla fall, nu när vi rör oss lite högre upp på rankingen, tycker jag i alla fall. Så att den är godkänd, men ja, den här är inte heller nära ett högre betyg faktiskt, det ska jag ärligt säga. Fyra på listan, vi har kommit till Die Adler, Örnarna, Eintracht Frankfurt. Vi ser just en örn i mitten av märket som har en rund bakgrund, allting i rött och vitt. Och det här är nästan bra. Jag tycker om den här. Den röda färgen är bra. Illustrationen av örnen är riktigt bra. Utöver det så får man med ett E. Och det räcker inte hela vägen för ett bra betyg. Men även här finns det förutsättningar. Jag hade gärna haft en snygg sköld istället för en rund bakgrund på den här. Då hade det faktiskt kunnat bli betydligt högre än vad det är. Det är så lite innehåll så jag blir så kort i mina analyser kring märkena, men det är som det. Det här är de fyra i alla fall, Frankfurt i Tyskland. Och det sista laget som är godkänt, och sen kommer vi faktiskt upp på bra nivå. Men nu ska vi först titta neråt och titta på de sämsta. Och alltså, de här tre som är sämst i Bundesliga, de är inte sämst för att de är så extremt fula, utan det är för att det är ingenting. Och framförallt ser det inte ut som klubbmärken, någon av dem. Vi börjar med Wolfsburg som är på tredje plats, och det här är underkänt. Och här fejdas den liksom ut uppe till höger där det blir vitt istället för grönt, och så är det tjockare grön färg nere till vänster. Ett W som inte är sådär jättesnyggt. Och jag vet, jag gillar inte, alltså jag gillar vanligtvis grönvita kombinationer, men den här typ limegröna färgen är inte så där jättetilltalande. Jag tycker inte den här är bra. Det är inte ett minus, men den är underkänd för att det är liksom ingenting. Och vi kommer få se mer prov på detta. Wolfsburg är tredje sämst i Bundesliga. Och sen kommer vi till ett annat klubbmärke som inte är ett klubbmärke, utan det är bara en flagga, och det är Hamburger Sportverein. Alltså till och med landslagsförbunden har ju emblem. De kör inte flaggor, utan de har liksom konstruerat emblem, i alla fall de flesta, jag ska inte svara för alla. Men de kör inte flaggor, och det ska inte klubbar göra heller. Jag vet inte vad den här, om det här är en symbol för Hamburg på något sätt, det kan det vara. Jag blir osäker. Men i vilket fall, det är så långt ifrån ett klubbmärke det här. För ett fotbollslag, så att jag... Nej, det faller mig inte i smaken detta faktiskt. Och det gör, jag var inne på det tidigare, att jag blir väldigt kort i analysen. Och det är för att det finns ingenting att bedöma. Och likadant är det på de som har det sämsta klubbmärket i Bundesliga. Och det är Hannover 96. Det finns knappt någonting att kommentera. Det enda man kan anta av det här är att man kan gissa att det är eller man kan anta att grundåret är 18 eller 1996. Det är ju inte ett klubbmärke heller det här. Det här skulle kunna vara rätt snyggt att ha den här typsnittet på 96. Om man hade haft någonting mer, eller inte någonting utan ganska mycket mer, så hade det här kunnat vara en snygg del i ett märke. Men det här, att det här ska vara ett helt märke, det är uselt. Och det är framförallt usel ambitionsnivå som gör att jag blir trött på att man inte lägger ner mer tid på sitt klubbemblem än vad Hannover har gjort. Och flera andra märk väl. Men strunt samma, nu har vi gått igenom de sämsta. Hannover har det sämsta i Bundesliga, tycker jag. Och då ska vi gå upp till de som har fått ett bra betyg av mig. Och på tredje plats så, det är en svag trea förvisso, men det är i alla fall en trea. Och det är Stuttgart. En sköld med lagnamns förkortningen antar jag, för det är väldigt svårt att se. Åtal nedanför, samt nu kan jag gå in i en fälla här, men det där nere återfinns i Porsches märke, vet jag i alla fall, och det grundades i Stuttgart, så någon form av koppling till staden är det. Oklart exakt hur. Skölden är bra, lagnamnsförkortningen är väl otydlig, men jag gillar
den ändå lite tydligare tack, så är det betydligt bättre. Färgerna är rätt bra, i alla fall rödvita är bra, för det gula är så där, men det är åtminstone en, ja, någon form av koppling till stan. Och så känns det som, det är i alla fall, det är en sköld det här, det är ett riktigt klubbmärke, så att om man har lagt ner lite möda på det, vilket är trevligt. En svag trea är det, men det är ändå en tredje plats på den här listan för Stuttgart. Och på andra plats en liten vattendelare, tror jag åtminstone. Och det är ett lag som heter Bayern München. Bayern har historiskt sett bytt ganska så mycket, men ungefär så här har den sett ut sedan början på 70-talet. Och den här varianten har man haft sedan 2002. Alltså exakt den här ytterst små ändringar har man gjort de senaste 40 åren. Rundsköld, hela lagnamnet i vitt på röd bakgrund. Sen i mitten så har man fått in den bayerska flaggan. Och jag tycker den smälter in otroligt väl i detta märket. Och blir rätt snyggt. Mittenmotivet blir riktigt bra. Sen är inte det här uttypen av ett märke som jag tycker så mycket om. Men den har någonting ändå. Den är rätt snygg. Den är inte nära en fyra, men den är faktiskt bland de bättre i Bundesliga ändå. Jag gillar den bayerska flaggan, den blir bra även färgmässigt faktiskt, smälter in fint. Klart bra, skulle såklart kunna göras bättre, men nu ska vi inte klaga för mycket. Den är bra den här, men den är inte bäst i Bundesliga för att det är ett annat lag ifrån södra Bayern. Det är där de kan det här med klubbmärken. Verkar det som. Det är ju trots allt ganska nära Italien, så att det kanske är tecken på att man kan sin sak. Jag vet inte, men bäst i Bundesliga. Eller nej, vi säger bäst. Jag tänkte säga minst dålig. Men så elaka ska vi inte vara. Augsburg är etta på listan. Det här är inte ett märke som ska hamna högst på en lista över snygga klubbmärken, men jag tycker att det här är det bästa märket trots allt. En sköld med FCA högst upp och staden Augsburgs stadsvapenmotiv är det enda motivet i det här märket också. Och det jag gillar med denna är dels sköldens form. Jag gillar att A förlängs som ett streck under FC. Det blir bra. Och sen gillar jag uppdelningen mellan det röda och det vita på nedre delen av märket. Gillar också den röda färgen. Sen är ju motivet rent estetiskt sådär faktiskt. Om ens det. Men det är en lokal förankring och det är en trea. Det är inte en stark trea det här. Men det säger oerhört mycket om kvaliteten på Bundesligas klubbmärken. Kan nog, om man gör riktigt rejäl research, vara så att det här är bland de absolut svagaste i hela Europa faktiskt. Alltså ligan. Det skulle vara intressant att se om det är några andra ligor som är sämre. Men skitsamma, det är än så länge den svagaste serien jag har recenserat. Men Augsburg är högst upp på listan trots en medeltrea i betyg. Då var vi klara också med Bundesliga. Tumma gärna upp det här klippet ifall ni tycker att det är legitimerat att göra det. Kommentera om ni tycker att jag är helt snett ute. Kommentera om ni tycker att jag är rätt ute, vad ni vill. Helt enkelt, och prenumerera på kanalen för att se till att inte missa Serie A nästa vecka. Och Ligue 1 om 2 veckor, så ses vi förhoppningsvis också nästa vecka. Ha det gott, tja!